Hej allihopa! Jag ska börja med att få hälsa dig välkommen, Gustav Tegby. Tack. Som precis i dagarna har kommit ut med sin debutroman Beröringen hos Rabén och Sjögren. Du är dramatiker, har bland annat skrivit pjäsen Gengångare och zombies, ja, som har satts upp på Dramaten. Och du har varit medförfattare till radioföljetongen De dödas röster, för att bara nämna ett par saker. Men nu är vi här för att prata om din debutroman. Så börja med att berätta lite om Beröringen. Ja, precis. Beröringen är en thriller som utspelas i Umeå i nutid. Handlar om, nu ska vi se, är det här lagom högt? Nu? Ja. Den handlar om Elin som är 16 år och hon har en förbannelse över sig. Det påstår hennes pappa i alla fall. Han påstår närmare bestämt att om hon rör vid andra människor så dör de sen, om de någonsin kommer mer än 30 meter ifrån henne. Och hennes pappa påstår att det här hände med hennes mamma när hon var nyfödd, det som han vet där. Och hon har såklart rört vid honom också, så de kan aldrig vara ifrån varandra någonsin. Så att de lever helt isolerade, Elin, hennes pappa, liksom avskärmade från samhället, isolerade i den där lilla lägenheten på grund av den här förbannelsen. Som Elin såklart ibland tvivlar ganska starkt på verkligen existerar. Men det är den enda verklighet hon känner till. Och enda sättet att testa det här skulle vara att riskera att döda den enda människa hon har. Så kan man säga. Men sen när hon är 16 år en dag så ringer det på dörren och det är där boken börjar, när hon till slut tvingas ut i verkligheten och blir tvungen att ta reda på om det här verkligen är sant eller inte, om hon kan leva ett normalt liv om hon har en, eller om hennes pappa är en slags fritzelgestalten som alla andra tror att hon är, för det är ju ingen annan som tror på den här liksom helt absurda förbannelsen hon beskriver, såklart. Vi har ju läst mängder av litteratur och sett mängder av filmer om hjältar som räddar världen med hjälp av olika superkrafter. Men vad är skillnaden mellan en förbannelse och en superhjälteförmåga? Precis, den är ju lite flytande. Ofta är det ju sådär att hjältar i superhjältefilmer till exempel då, eller vampyrer eller vilka det kan vara, kan ju ofta se sin förmåga som en förbannelse. Ofta är ju det ett stort tema i de berättelserna, att man måste förstå, liksom omfamna sin kraft och inse vem man är och liksom rycka upp sig och använda sin förmåga till allmännas bästa. Liksom. Så det är mycket en perspektivfråga, och ofta kan ju jag tycka att förbannelsen eller det här liksom ojandet över superkrafter, och vad som räknas som en förbannelse nu för tiden, att ribban är lite låg. Så att Det är ett himla deppande över liksom att ha evigt liv eller liksom vara superstark, men folk är lite rädda för en och sådär. Och sen, jag minns när jag läste till exempel en vampyrs bekännelse då, till exempel, har ju mycket av den här tematiken kring att Lestat ju mer den här rock'n'roll-vampyren som älskar att vara vampyr generellt, medan Louise, med huvudet från i första boken, tycker det är så plågsamt och alla jag älskar kommer att dö, så småningom åldras och dö, och jag måste dricka blod för att överleva. Och nej, jag är superstark, jag kommer aldrig att... Boho! Ja. Och jag var definitivt mer Team Lestat där. Och ville bara att Louis kunde gå och gömma sitt hörn. Sådär. Så jag tycker att ska man designa en förbannelse så gäller det också att man får ta i från tårna och se till att det blir jobbigt på riktigt någonstans. Så. Men vad är det då med en förbannelse som är så lockande? Jag tror att idén om förbannelse, för mig och många andra, oavsett vilket liv man lever egentligen, så är vi många, de flesta av oss tycker att det ofta är ganska svårt att leva. Man kanske, särskilt eller även om man är ganska privilegierad eller medveten om det själv, så kan man tro att man ofta lite till mans kan relatera till den där känslan att varför är livet så svårt för just mig? Varför liksom kan det inte bara funka som det verkar göra för alla andra? Och sen vet man väl någonstans att alla andra känner ofta ungefär likadant, men det är ändå liksom känslan man berunt på. Så jag tror vi alla liksom känner oss lite förbannade, lite till mans, sådär. Ja, i dubbel bemärkelse då kanske.
Så det tror jag gör att det är ganska lätt att relatera till, och att det också på ett sätt är en sån här, ja, men det finns något så här lite poetiskt och vackert i den här tanken, att ens lidande eller ens utanförskap eller så där, att det har någon slags högre syfte eller kommer. Det är inte bara jag som har svårt att få ihop mitt liv, utan det är liksom ett elände som hela slängs på oss och som vi måste hantera. Det blir ändå något, det blir något slags lite ädelt med det utanförskapet, tror jag. Och rent berättartekniskt, hur bygger man upp en riktigt bra förbannelse? Ja, alltså jag tycker ju att när man jobbar med förbannelse, då är det ändå de gamla grekerna som liksom, det är the original and best fortfarande. De visste hur man gjorde. Ja, de kunde det här med förbannelser. Två av mina favoritförbannelser är ju fortfarande dels kung Midas då, som fick den här gåvan att allt han rörde vid blev till guld för att liksom, för att lära honom någonting om girighet. Jag kommer ihåg att jag läste den första gången i någon Bamse-version när jag var bara 5-6 år. Så tror jag att Krösus Sorg utsätts för Skalman gör en uppfinning så att Krösus Sorg får samma sak. Och jag var så mindblown över det här allt blir guld. Så här, han tror att allt har blivit bra. Han tror att han har fått sina drömmar uppfyllda. Men i själva verket, för sen när man liksom försöker äta saker eller vad det nu är, liksom att, och även att folk runt omkring en förvandlas till guld, liksom att det är helt isolerar en från verkligheten. Så det där är ju en feature med bra förbannelse, att någonting man har önskat sig, det är ju klassiskt i folksagan också, att det du trodde att du önskade dig visar sig vara det allra värsta när du väl får det. Mycket bra förbannelse feature. Och sen en annan sån del av det är ju en annan bra förbannelse liksom i greatest hits genom tiderna är ju Cassandra, tycker jag, också i de gamla grekiska myterna, som Apollon, hon var ju en sierska som av Apollon fick gåvan att kunna förutsäga framtiden eftersom han var störtkär i henne. Men sen när hon ändå avvisade honom, inte ville ha honom, så la han till klausulen: du kan visserligen förutsäga framtiden, men ingen kommer någonsin att tro dig. Så att hon kunde förutsäga framtiden och visste att allt skulle gå åt helvete, men hon kunde inte göra någonting åt det. Och liksom ingen lyssnade. Det är också liksom en top-notch förbannelse, måste man säga. Att ge en enorm makt som bara gör dig och alla andra olyckliga. Så, ja. Det är en riktigt bra förbannelse. Ja, snyggt jobbat. Och den är också bra förbannelse, för det tycker jag kan vara viktigt. Att det är också väldigt bra med en förbannelse är svår eller omöjlig att kontrollera. Att det är så att Cassandra säger det där, men ingen kan veta att det är sant förrän det är för sent redan. Och då blir folk bara förbannade på henne istället. Så. Och det är väl lite något som jag försöker inspirera som med Elin, att just ge henne den här gåvan som hon kan... Folk tror henne inte, ingen tror på att hon har den, för det låter ju helt absurt. Det låter ju som att hennes pappa har designat den här gåvan för att hålla henne isolerad. Att han är liksom en fritzelpappa. Och hon kan inte själv vara säker på att hon har den. För enda sättet att kontrollera det är att i så fall riskera att döda någon. Så att försöka bygga in sin huvudperson i ett moment 22 på det sättet. Det är en omöjlig situation. Ja, precis. Och skulle hon väl kontrollera och det skulle visa sig vara sant om hon liksom fördömt sig själv någonstans. Okej, men förutom Bamse då, vad skulle du säga att du har mer för inspirationskällor till den här boken? Det är Bamse, va? Ja. Varifrån kom idén? Idén kom på ett liksom mer ytligt omedelbart plan, så kom idén från att jag var på en fest där vi började prata. Det började med en sen festkväll. Vi först började prata om, jag vet inte om några av er har sett det, det finns en meme om onödiga eller de mest värdelösa superhjälteförmågorna, eller så här, värdelösa superhjälteförmågorna, det vill säga att kunna förvandla sig till en anka men inte kunna förvandla sig tillbaka, eller så här, att kunna frammana en lampa en gång, och den typen av så här, fåniga superhjälteförmågor som någon ju också borde få liksom, för varje rogue eller kolossus eller cyclops så borde det finnas en massa sådana där förmågor. Och sen så gick den diskussionen över till de absolut så här, värsta eller kassaste superhjälteförmågor som man absolut inte skulle vilja ha. Om liksom naturligtvis skulle designa en så dålig superhjälteförmåga som möjligt, vad skulle det vara då? Och då liksom började den här idén om Elins förbannelse att dyka upp i huvudet. Så. Och sen började jag märka de veckor och månader efter att jag fortsatte liksom gå runt och fundera att det liksom lilla gruskornet i huvudet hade liksom fastnat, och det blev som en snöboll. Den här förbannelsen eller förmågan var som en snöboll som bara fortsatte att rulla. Liksom i vilken situation jag tänkte med henne i så blev det en massa jobbig dramatik. Så att till slut så fanns det en bok i huvudet. Så där.
Och sen tänka på ett mer liksom tematiskt, känslomässigt plan, så ska jag säga att det är väl inspirationen, den där känslan som jag inte, jag kanske, jag menar, som jag tror de flesta människor går runt med mer eller mindre hela livet i någon utsträckning, och verkligen jag själv, att jag menar, helt enkelt att vara, längta efter mänsklig närhet och samtidigt vara livrädd för den, helt enkelt. Man vill ha andra människor nära liksom fysiskt och känslomässigt, men det är så jävla otäckt att faktiskt försöka få det eller försöka öppna sig för andra människor. Så att det här blir en väldigt, i det här fallet blir det en väldigt bokstavlig bild då, för den, den rent in... konkret helt livsfarligt. Ja, precis. Och sen hamnade den ju i Umeå, det var ju lite, den utspelades ju helt då uppe i Umeå, och, men så det var rent konkret inspiration, mycket för att jag kommer därifrån och också för att jag var där när jag liksom tänkte fram en stor del av handlingen. Så. Och det kändes så, ja, det kändes som en rimlig plats också, som en lite underrepresenterad plats, den mellanstora svenska staden i den moderna fantastiken, som att det fanns en lucka att fylla där på något sätt. Jag råkar ju veta också att du är både rollspelare och lajvare. Stämmer bra. Hur skulle du säga att detta har påverkat ditt skrivande generellt, men kanske den här boken specifikt? Ja, precis. Generellt har vi på att jag är ju att alltså rollspel, framförallt bordsrollspel, var ju liksom min första skrivskola, och det skulle säga det som kanske, ja, men som fick mig att börja skriva till att börja med. Och det är en extremt bra sätt att snabbt få testa sina idéer och få väldigt omedelbar respons från sina spelare, så är det svårslagbart liksom. Så att när jag började liksom först skriva skönlitterärt och så småningom teater och film, då var det ju rollspel egentligen som jag kom ifrån. Då det var liksom det första jag höll på med under flera år. Sen med den här boken specifikt, det jag framförallt skulle säga är en rollspelsinspiration, och det är väl i så fall just att när förbannelsen, att som när man är rollspelsledare så man van att tänka i banorna av att hur gör jag det så jävligt som möjligt för mina spelare. Det är en vanlig ingång för både som spelledare och författare. Så det har man alltid nytta av. Det är också, men det är generellt en fråga jag alltid försöker komma ihåg att ställa mig. Jag kan ju vara lite, jag tycker en av de svåraste grejerna med författare är att man lätt blir lite kär i sina huvudpersoner, då blir man lite blödig, och sen vågar liksom, vill man inte utsätta dem för det värsta på något sätt. Och då blir det blir tyvärr, man vill gärna ta hand om dem lite och liksom klappa om dem och se att allt ska bli bra på något sätt. Men som författare är på något sätt ens jobb raka motsatsen snarare. Mm. Har du känt att du fastnade för att du kände för mycket för Elin? Ja, jo, men alltså bitvis så fick jag liksom anstränga mig, att jag kände mig så lite skyldig till liksom sakerna som hon liksom fick genomgå i den här handlingen. Så. Men sen hamnade det tydligen på en annan plats, för det var en grej i handlingen där min förläggare Ylva fick förklara för mig att nu, Gustav, nu går det faktiskt för långt här. Alltså så här, det här är, nu får du, det här behövs inte, nu får du tagga ner lite. Då vet man kanske att man är rätt ute. Ja, men jag tror det. Liksom, man ska nog försöka ta sin berättelse till den gränsen, och sen är det jättebra att ha folk omkring en som kan säga till då, liksom, när det är, ja, när det är lagom med misär. Lagom misär. Du har ju skrivit skräck och fantasy, som sagt, för både scen och radio, och nu i din debutroman. Ja. Vad skulle du säga skiljer de här olika formerna åt i ditt skrivande? Ja, generellt kan man säga att det är alltid annorlunda att skriva. När man skriver en bok är man ju ensam avsändare, vilket är skitläskigt tycker jag. Och, alltså, vi dömer på gott och ont. Man har ju, man kan säga, man har alltid någon att skylla på ett plan. Eller man kan skylla på varandra, eller man är gemensam avsändare när man liksom skapar en radioserie eller en pjäs eller så här. Alltså jobbar vi tillsammans och liksom skapar något ihop så. Och den här boken, på ett sätt så känner jag mig, jag har känt mig ganska lat ibland när jag skriver, för att här får jag göra liksom, att jag blir nästan lite gnällig i huvudet ibland. Jag får göra scenografens jobb och regissörens jobb och skådespelarnas jobb. Men det är också väldigt bra, för man får någon ödmjukhet för hur mycket alla andra bidrar med i den processen, som liksom nu är upp till mig, att allt det där måste finnas i texten bara här. Sen när jag skriver fantastik, för jag skriver ganska mycket fantastik för scen och radio, så är ju, och när man skriver för scen och radio, då handlar det mycket om att antyda saker, att det ska liksom,
ja, jag menar att det kanske är en ljudeffekt eller det som händer utanför scen som är läskigast, eller liksom en välvald blodeffekt. Och det svåra när jag började med bok var just att kunna göra allting plötsligt och inte ha några begränsningar. Att man kan göra vilka scener som helst, ha med hur många karaktärer som helst. Men det kan vara hur episkt som helst. Så där har jag också inte hela tiden fått hålla emot. Jag tror egentligen även litteratur mår ju bra av just det antydda. Och liksom Elins förmåga är väldigt, den är väldigt oepisk. Jag vill ju på något sätt skriva liksom en ganska oepisk, dispensrealistisk typ av fantastik. Liksom där vi har den här enda förmågan och grottar i det och det som är runt med det. Men sen i övrigt så är det ganska vardagligt och ganska realistiskt. Och att det är det som är krocken här någonstans. Och då får man lite akta sig just när man har just skriver litteratur och plötsligt har så att säga en obegränsad budget. Så att det kostar inte mer. Det kan komma rymdskepp och det, men det ska fan inte vara några rymdskepp här. Det ska inte vara ett enda rymdskepp. Så här. Men det är vi glada för. Ja, det blir nog bättre så. Jag tänkte höra om det finns några frågor från publiken. Nej, ingenting. Då fortsätter jag. Gustav, kommer det att komma någon uppföljare? Kommer vi att få veta hur det går sen? Kommer det att hända? Kommer den här världen att finnas kvar i någon form? Vi får lite se. Det beror på, men förhoppningsvis som folk gillar. Jag har ett frö till en idé till som är mer av en, vad ska man säga, mer en road movie då. Kanske de rent av lämnar Umeå då. Oj! Ja, jag vet. Extremt. Men så kan det bli. Men annars så, just nu, men boken jag har i tanken nu är en annan fantastik berättelse som är mer en renodlad skräckis. Som utspelar sig på ett konfirmationsläger, faktiskt, kan jag säga. Spännande, det ser vi fram emot. Gustav, tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tack så jättemycket.